Hej, jag tänkte visa hur man gör de här kompishjärtarna, alltså BFF-hjärtan. Så de kan man ju, här blir sådana här som man kan hänga, så man kan hänga dem lite överallt. Om man vill liksom hänga dem, man kan ju hänga dem i ett armband. Alltså man kan ju göra ett fishtail, hissafish, starburst kanske man kan göra och hänga dem i. Alltså vad man hänger dem här i, så kan man dela det med sin där kompis eller någonting. Så jag tänkte visa hur man gör de här i alla fall. Och för att göra de här, jag tänkte ta med två färger så att det blir lite färg här utanpå och så en färg inuti. Så hjärtat tänkte jag ha grönt, alltså här var jag har rött tänkte jag ha grönt. Och där behöver jag 40 stycken gummiband. Här var jag har lila tänkte jag ha rosa denna gången och då behöver jag 16 stycken gummiband. Så om ni inte vill ha det så här med två färger så tar ni ju bara en färg och så typ gör det med. Så att, ja. Men jag tänkte i alla fall visa hur man gör det här. Och ja, du behöver en platta och en krok med. Så vi börjar väl. Då börjar man här. Och så tar man ett grönt gummiband och sätter här. Sen tar man ett grönt till, sätter där och ett rosa och sätter här. Sen tar man ett grönt och sätter upp och ett rosa. Sen tar man ett grönt till och sätter där och ett rosa. Och ett grönt till och ett rosa. Och ett grönt till. Och ett rosa. Och ett grönt. Och ett rosa. Så. Sen tar man två stycken gröna. Och sätter här i mitten. Här ska bara vara en färg. Då tar man två gröna till och sätter där. Och så tar man två gröna och sätter där. Och två gröna till och sätter där. Och två gröna till och sätter där och trycker ner. Och sen tar man en grön och en rosa. Där. Och sen tar man en grön och sätter där. Sen tar man en grön, gör den dubbel och sätter här mellan. Och sen tar man det sista rosa och snurrar här. Fyra varv, så två. Här är ju ett, två, tre. Fyra. Så. Och sen börjar man här. Så gör man en. Sen tar man en grön. Och en rosa. Så vet jag tänkte på. Man skulle nog sätta dem. En grön här. Och en rosa här. Så här, förlåt men det är lätt att fixa. Ni tar av dem och dem. Så sätter ni dem där under och sen dem på. Så att de ska vara längst uppe. Så, sen här tar ni en grön här. Och en rosa här. Och sen tar ni en grön här och en rosa. Och så trycker ni här. Och sen tar ni en grön och en rosa. Sen tar ni
en grön och en rosa. En grön och en rosa. Och sen tar ni två stycken gröna och sätter här. Och sen tar ni två gröna till och sätter här. Sen tar ni två gröna till och sätter där. Och två gröna till där. Tryck ner. Två gröna till och sätter där. Och sen en grön och en rosa. Och sätter där. Sen tar ni en grön. Gör den dubbel. Och sätter från den till den. Sen tar ni en grön. Och gör som en trekant där. Och sen tar ni den rosa. Och snurrar fyra varv. Så en, två, tre, fyra. Så nu ser det ut så här. Så nu ska vi börja ta av. Då tar ni er krok. Och så tar ni in här under. Ska se om vi kan se. In här under. Och ta de två gummibanden där nere. Och dra upp dit. Sen går ni hit. Så tar ni de två gröna där uppe. Och dra dit. Och sen tar ni här de två och dra dit. De två här under och dra dit. De två här under och dra dit. Sen tar ni här i mitten. Vi får se om vi kan se. Tar ni de två gröna som är längst under där. Dra upp dem och dra dit. Sen här tar ni de två gröna som är längst uppe. Dra dem dit. Och sen tar ni de gröna här igen. Och dra dit. Jag ska se om vi kan få det bättre. De två gröna här. Dra dit. Och sen går ni ner här. Ta rosa och grön. Och dra dit. Och sen så vänder ni. Så här, så ni börjar här. Så tar ni här. Och drar dem dit. Sen går ni ner i detta hålet här. Och tar dem där. Och dra dem dit. Och sen går ni ner i detta hålet här. Och tar den gröna som är själv. Och drar den dit. Och sen den här drar ni upp. Och så kan ni dra lite i den. Så kan ni låta den vara på där. Så ska vi göra det andra hjärtat. Då går ni ner här. Ta den gröna och den rosa här. Dra upp och dra dit. Här går ni ner. Ta de två gröna som är längst uppe. Dra dem dit. Sen fortsätter ni ta de gröna och rosa här. Och dra dem dit. Här tar ni de gröna och rosa. Ta upp och dra dit. Gå ner här. Alltså ta förbi det gummibandet här. Ta de gröna och rosa. Och dra upp dit. Och sen tar ni de gröna och rosa här. Nej, de tar ni inte än. Förlåt. Jag var lite snabb där. De ska ni inte ta än, utan de är ju slutet. Ni tar här istället. Så går ni ner här. Tar de två gröna där. Och dra upp dit. Sen tar ni de två gröna som är längst uppe. Och dra dem dit.
gå ner här, ta långgröna där nere och dra upp dem dit. Ta långgröna där nere och dra upp dit. Sen går ni ner här, ta den gröna och den rosa, dra upp den där. Sen går ni ner här och tar dem och drar dem dit. Går ni i detta hålet och tar de gröna och rosa som är längst nere och drar dem dit. Och sen går ni ner här och tar den gröna som är där och drar upp den dit. Och så tar ni den där under, släpper den där och så drar ni lite i den. Så nu kan ni börja lossa. Så det kan ni göra med kroken. Så går de inte sönder, gummibanden. Så kan ni dra lossa nu. Så här har ni ett halvt hjärta. Så kommer den andra halvan här. Så, här var det andra. Så, nu har ni fått lära er hur man gör ett sånt här kompishjärta. Och jag hoppas att ni tyckte den var bra, så gilla gärna, kommentera om det är någonting. Så, ja, så nu har ni fått lära er hur man gör det. Så på fredag kommer det ju en ny film. Och då kommer det en film hur man gör det här Monsters Haj i huvudet. Om det är någon som tycker om Monsters Haj. Jag har haft en fråga om jag kunde göra det i alla fall. Så här kommer det. Så hoppas ni längtar till fredag och vill se denna filmen. Så hörs vi. Hej då!